han upprepar i mångt och mycket det som Stefan Löfven sa igår när det gäller då de ministrar som har vetat om det här betydligt längre än statsministern själv. Att det är ansvarigt statsråd som ska informera regeringschefen. Och han sa ju till och med i intervjun här med här i Expressen att jag har gjort mitt. Och det är ju den linje som man nu kör ut, och det är ju väldigt viktigt för Hultqvist, för Anders Ygeman och vad jag förstår även för näringsminister Mikael Damberg. Enligt Hultqvist, så i det här mötet han refererade till, så sa han att även näringsdepartementet var representerat där. Det som ju blir lite märkligt, det är att ett ärende som idag beskrivs som av statsministern själv som ett haveri, där både försvaret och Säpo säger att det här är varit allvarligt. Man vet inte vilka skadeverkningar gjort, men alla är överens om att det är väldigt allvarligt. Och det är alltså någonting som statsministern inte har vetat om, trots att flera av hans ministrar har vetat det i upp till ett år. Så att det här, den här historien håller på att nu att förändras till en diskussion om hur arbetet i Stefan Löfvens regering fungerar. Om inte ett sånt här ärende som handlar om rikets säkerhet når statsministern. Hur är då arbetet organiserat? Organiserat på ett tillräckligt bra sätt? Det handlar ju i, man hänvisar tillbaka då till att det var en statssekreterare hos ansvarigt statsråd, infrastrukturminister Anna Johansson, att den statssekreteraren som inte rapporterade till sin minister, och det ledde då till att inte heller statsministern fick reda på det. Men då blir ju frågan som många ställer sig, är det rimligt att ha ett system som gör att om en statssekreterare missar, så innebär det att statsministern inte får reda på saker som rör rikets säkerhet? Ja, det här är ju en kris som ju börjat med den här IT-läckan, men som nu allt mer börjar handla om intern kommunikationen i regeringen. Hur allvarligt är det att den här inte fungerar, och har något sånt här liknande hänt tidigare, vad du kan minnas? Det finns säkert flera historiska exempel man kan backa tillbaka till. Ett antal händelser i regeringsarbetet under tsunamikatastrofen etc. Men det här blir ju extra jobbigt för Stefan Löfven, eftersom han har ju, trots det väldigt jobbiga parlamentariska läget han har med en historiskt svag regering, så har han lyckats ändå att hålla ihop regeringen. Det har snarare pratats om att det är oppositionen som är splittrad. Man har fått igenom sina budgetar. Det är väldigt viktigt för honom att han och regeringen framstår som stabil, att man har ordning på saker och ting. Och sen så har ju säkerhetsfrågor, försvarsfrågor, säkerhetspolitiska frågor seglat upp och blivit väldigt, väldigt viktiga. Och om då hans auktoritet och trovärdighet och regeringens hantering just när det gäller en sådan fråga, om den ifrågasätts, så är det ju minst sagt besvärande för Stefan Löfven med bara lite drygt ett år kvar till valet. Ja, men du, det har ju också tidigare pratats om det här med misstroendeförklaring från Alliansen och Sverigedemokraternas håll bland annat. Vad tror du, är de nöjda med de här svaren de får här nu från Peter Hultqvist, eller kan det bli så att en minister faktiskt kan avsättas i med den här skandalen? Jag tror inte att oppositionen är nöjda alls. Det är ju inte ens Jonas Sjöstedt i den senaste intervjun sa att diskussionerna om misstroendeförklaring fortfarande är aktuell. När det gäller regeringsinformationsarbete så har det ju snarare blivit fler frågetecken.